vad det som är, välkomna tillbaka till en ny video. Det är första Halloween-videon. Och nu undrar ni, men Felicia, det är inte jul, va? Det är inte jul, det är inte Halloween-stämning. Och det förstår jag, för det är det inte. För att alla mina Halloween-saker ligger här. Men jag tänkte att ni ska följa med mig när jag dekorerar mitt rum till Halloween. Eller snarare sagt, en del i mitt rum. Så min tanke nu är att jag först och främst ska plocka bort saker härifrån. Alltså, längst bakom er. Oh shit, bakom er här. Let me turn you around. Här så kan jag liksom bara skjuta in och ställa saker. För det kommer nog att synas en bild, tror jag. Frågan är bara hur mycket som kommer att synas i bild när jag liksom ställer kameran. För tanken är att kameran ska stå här. Nu är det här fel kamera, så det är vidvinkel. Och jag vill ju liksom bara ha den här delen. Nu går och frågar min lilla syster om hon vill hjälpa mig. För vi ska nämligen sätta upp sopsäckar på väggen. Emily! Vill du hjälpa mig? Här ligger jag med en spärk liksom. Ja, vill du hjälpa mig? Okej då. Halleluja! Om ni kommer ihåg det, så hade jag förra året så här grenar också som stod här. Som jag haft i alla år. Men de gick sönder, så att Emily och mamma slängde dem. Alltså det kommer ju vara lite, men jag ska hänga spinnerna framför, så det kommer inte vara lika glansigt som det ser ut. Vad gör du? Jag vet inte. Åh! Åh! Mina tänder fastnar. Du förstör ju min tejp. Vi återkommer när vi fått upp den svarta bakgrunden. Så, som ni ser just nu så håller vi på att täcka in bordet också. Så att det också är svart och fint. Här har jag något så här draperi med typ blod som ska se ut på ett visst sätt. Ska se ut som när man sätter på dörrarna att det liksom rinner blod. Men jag tänker att frågan är om man kan hänga den framför och att det ser ut som blod bakom. Jag vet inte hur det skulle se ut, men vi ska testa det nu. Nej, det där blir nog för glansigt alltså. Vad fan ska jag göra med den då? Nu kör Emily och jag en testvariant. Eftersom att jag inte har grenarna hängare på, så ska vi testa liksom att tejpa upp såna här små batteridrivna lampor. Nu när lamporna är uppe, så tänker jag, som att jag inte har grenar, så får de här löven fungera lite som... Alltså de har ju grenar, de sitter på så här på volanger och sen... Typ att man använder de här och sätter upp. Det blir lite Halloween-höstigt med orange, tänker jag. Vi testar. Det får funka, för jag orkar inte. Gud, det ser kanske jättefult ut. Stå klar. Det får funka. Hörrni, nu känner jag att jag ska, som ni kan se, så är det väldigt mycket uppsatt. Men jag ska få upp här också, en jävla massa löv. Alltså jag tror ändå att jag gillar det, det kanske är lite mycket orange. Men samtidigt så är det liksom orange tillhör ju ändå Halloween, så att... Så! Kolla, nu är alla löven uppe! Och tittar man nära, jag vet inte om man kan se det i videon, men det är så massa grenar. Jag tycker ändå att det är fint. Men det kommer ju se mörkare och burgare ut i kameran. Hörrni, nu kommer vi till det roligaste, dekorationerna! Kroppsdelar och dödskallar! En clown. Hello! Spindelnät. Och... Yay! Jag tänker först typ att jag ställer ut saker lite överallt. Och sen så får jag kolla i viewfinder på en annan kamera och se lite hur jag känner hur det ser ut. För det är ingen idé att jag sätter någonting just här, för att här kommer jag sitta och skymma allting. Så det skiter vi i. Oops! Nu ska jag ha den här pumpan. Kanske inte blir lika läskigt som det såg ut förra. Åh, spindelnät! Jag har fladdermöss! De hade jag glömt bort. Jag vet inte om ni minns det, men jag hade de här blommorna förra året. Och så hade jag massa... Alltså så det ser ut som en sån här gravblommor. Så hade jag massa så här, typ spindlar och sånt på. Så att det ser lite... Jag vet inte.
Alltså om jag typ ställer lite spooky dödskallar som att de liksom byggs upp på varandra. Som lite vid en grav kanske. Sen vill jag självklart ha lite kanske... Jag vet inte riktigt hur jag ska framhäva de här läskiga sakerna. Den här jäveln vill jag hänga upp någonstans. Kanske ska se ut som att de liksom... Jag vet inte. Jag vet faktiskt ingenting, hörni. Vad klent det ser ut. Hörni, jag kom på världens idé hur jag ska få... Det där skrättspöket. Jag använder mig av Gunnar. Hej, välkommen. Det här är Gunnar. Och så tänker jag att han får sitta så. Nu vet jag om det här funkar. Men så får han liksom... Oh my god, it's fucking working! Tada! Och då svettar den upp och då kanske vi kan ha dödskallar där. Och så vet jag inte riktigt vad jag ska göra med händerna. Eller handen. Stå kvar din jävla fucking helvetesak. Då är det ett spindelnät som ska upp. Jag vill ha någonting stående där. Jag funderar på om jag ska plocka upp en halloweenbukett och sätta där också. Jag hade den här clownen som jag visade tidigare. Det ser liksom ut som att han krälar ut ur blommorna. Jag kan visa lite senare. Men nu hämtade jag lite fler såna här lilblommor. Jo, jag ställde buketten där också. Jag kan visa lite närmare sen. Men jag kan liksom trycka ner de här. Då kommer allt åt ett helvete, känner jag. Bakom. Sen sticker det upp lite. Det kommer nog inte synas så mycket, men det är i alla fall någonting. Just det, hörni, kolla. Jag har ju massa såna här lösa löv också. Som inte sitter fast i grenar. De här gjorde jag så med förra året också. Loss. Som att höstlöven liksom har fallit ner. Kanske inte så där mycket, för det är, herregud. Jag vet inte, det känns som att det ger någonting, alltså... till bakgrunden ändå. Sånt här är så jävla jobbigt att ha att göra med. Man ska liksom bara hålla på och slita och dra i det, men det blir liksom bara bajs ändå. Det är så här, ni får titta noga i bakgrunden sen när jag filmar, så kommer ni se alla de här grejerna. Nu ska jag struggla med den där, men jag tänker att vi ses efter och ser om jag har lyckats med någonting. Så hörni, nu har jag satt spindelnät. Och så satt jag lite spindlar och hängde lite löv. Men fy fan vad jag trocklade med den där jävla spindelnätet. Jag bestämde för att inte sätta så mycket. Jag satt där och jag satt där. Så helheten ser ut så där. Ni kommer inte se allt runt omkring, utan nu håller den inom ramen. Och vill ni se hur det här ser ut i riktiga kameran jag spelar in, så får ni kika in imorgon 18.00. Så kommer nästa Halloween-video. Så att hela veckan 18.00 Halloween-video. Så jävla taggad. Ska spela in två stycken till nu, tänkte jag. Det finns ett i här uppe där det är en fråga om ni tycker att det har varit snyggt eller inte. Ni får jättegärna gå in och rösta när ni klickar på den. Så kommer det upp lite ja, ni kommer se vad jag menar. Och glöm inte att gilla den här videon för Halloween-vecka. Så ses vi imorgon 18.00. Glöm inte att älska dig.